Har du någon relation till Speedway idag? Inte jättemycket, lite grann har jag. Jag hjälper Phil Jönland bland annat i Vetlanda. Vi hörs av kanske 3-4 gånger i månaden eller så. Och jag ger lite tips och idéer och han bollar sina idéer med mig och sådär. Ja, det är en coming man det. Ja. Absolut, han är oerhört seriös och vet vad han vill med sin spelare. Det är väldigt viktigt. Vad är det för fråga ställer då? Är det om cyklarna? Det kan vara allmänt. Vi kan prata om klubbar. Och han ska signa vilka klubbar och sådär. Okay. Och lite manager för honom då, eller? Ja, det kan väl inte säga direkt. Men alltså, man har ju varit ute. Jag har ju varit i Polen och kört. Och kan klubbarna där. Vi och vet klubbarna i Sverige. Och erfarenhet är väldigt tungt. Ja, just det. Kan ge några tips. Han går i alla grupper som du är. Nej, exakt. Nej, sen måste man ju göra misstagen. För att lära sig av dem. Då lär man sig bäst. Men man kan ju försöka undvika de största. De där fula. De där fula, ja. Men skulle du vilja ha mer eller har du lagt det helt åt sida Speedway nu? Jag har väl växt lite mer nu. Så när jag slutade med Speedway så kände jag bara nej, nu vill jag inte titta på cyklar. Titta knappt på Speedway, jag vill inte ha någonting mer att göra. För du berättade att du packade ner alla dina grejer. Ja, pokaler och allting packade jag ner i kartonger. Jag har inte packat upp dem än. Nej, det var lite vemodigt var det ju lite så. Alltså, ja. Speedway har ju varit en stor del av mitt liv. Och då när jag valde väl att sluta så kände jag att nu vill jag inte ha med Speedway att göra alls. Sen kan jag känna att nu börjar det växa fram lite grann och kanske att man kan ha någon roll i Speedway. Ja. Får vi se det som lagledare kanske framöver? Kolla en annons, platsannons här. Klubbar bara ringa David. Nej, men vi får se det. Som sagt, det börjar växa fram lite. Ja, okej. Ja. Som lagledare då kanske, eller som coach, tränare? Det vet jag inte. Nej, nej. Det finns intresse så kan man säga. Sen vad som skrivs, vi kanske får läsa om det i tidningen imorgon. Sen vet vi inte, jag har ju två grabbar, tvillingar, som framförallt den ena är ju oerhört speedway-intresserad. Det kan ju bli att de kanske börjar på speedway och då får man kanske sin dos där igenom och vara med och hjälpa där. Kommer du bli en sån där hemsk idrottsförälder då? Jag hoppas inte det. Jag upplever David Rudd som väldigt lugn i depån. Ja, men det är jag nog. Jag har aldrig sett dig riktigt förbannad så syn som en sån. Nej, jag är nog har den liksom att kunna hålla du bet ihop lite. Hålla det inom mig lite grann. Ja, det syntes ibland att jag höll på att explodera. Man. Kanske inte gjorde det. Nej. Jag har ju sett det många gånger så. Nej, men jag har nog rätt så lugnt så sett. Grabbarna lugna också till sättet så har de fått det. Det är rätt kul, jag är ju tvillingar. Den ena är väl ganska lik mig så sett, rätt så lugn och tänker rätt mycket och sådär. Sen så den andra är väl lite mer lik mamma men polsk temperament. Just det. Vem är det av dem som ska köra speedway som är mest intresserad av speedway? Ja, det är han som har lite mer hetsig. Ja. Okay. Han vill ju väldigt gärna köra speedway. Vi får se. Ja, det vore häftigt. Bröderna Rud, om det kan bli båda och bröderna Rud. Kan bli Islands framtid också. Jag vet. Vad är det för ålder på dem idag? De vill ju 6. Ja. Så det är ju några år till de ska sitta på cyklarna så sätt. Så att det, ja, de får köra. Vi har ju sagt pratat om cross. Du gick ju crossvägen. Ja, får de absolut. Upp, ja. Och jag tror inte det är någon nackdel som sagt. Utan bara fördelar. Mm. Men någon inom verksamhet får vi nog se David Rudd i alla fall. Ja, det tror jag. Du börjar sakna det nu. Så är det. Det sitter långt inrotat i ryggraden. Så det... Ja, men det är så. Det har ju varit en stor del av mitt liv. Alltså halva mitt liv har ju varit Speedway och ute och konka och fara. Men du gjorde valet där på företaget och Speedway ändå var det lätt att vifta bort att ha någonting att skylla på. Men sen kommer det tillbaka när man har landat. Exakt. Vad tror David om Lejonen 2018? Jag tror nog att det kan gå bra för dem. Det gick ju inte dåligt förra året. Det blev ju en fjärde plats. Ja. Men ledde väl serien ganska länge? Ja. Det viktiga är ju liksom att man får ihop laget. Det är ett ganska ungt gäng. Får ihop att de liksom jobbar tillsammans. Och, som det alltid är. Alltså, det är ju inte alltid
det laget som har bäst gubbar på pappret som vinner, utan det är de som får ihop det till att fungera som ett lag. Det är faktiskt de som, exempel, det är de som har vi Piraterna 17. Ja, Smederna var ju också lite, alltså det var ingen kanske. Nej. Men de fick ihop det på slutet och jobbade verkligen som ett lag och peppade varandra, och det är ju det som är oerhört viktigt. Mm. Det är då du, tycker du det är så, du har 6 SM-guld, tycker du det är att det är som grejer med ett lag? Ja, men det är det ju. Alltså, det var likadant som när vi tog första guldet med Lejonen. Vi var ju absolut inte topptippade. Nej, nykomlingar. Nykomlingar, och det var egentligen bara Nicky som var toppnamnet. Ja. Så var vi ju ett gäng gubbar på ungefär samma nivå. Men vi fick ihop det och jobbade som, alltså, som ett lag och verkligen kämpade. Mm. Och ja, det var ju frukt och blev guld där med. Ja, just det. Då minns jag ju när ni tog två, både med båda gulden där i Lejonen. Det var vi ju. Ja. Du minns att Lejonen var ju väldigt svåra och svårslagna hemma. Ja, och det är också en viktig bit, alltså, att få till en bra, bra hemmabana. En bra hemmabana. Och det känns inte som att Lejonen har haft det riktigt. Nej, tyvärr. De har ju inte det. Det gäller ju att prata samman med alla gubbar. Hur ska vi ha banan i år? Ska vi ha fest i staten eller halt? Eller ska vi ha fest där och sig och så? Och sen liksom hålla till det. Att det, köra att det är samma varje gång. Och samma varje gång. Du ska inte börja fundera som hemmafru, utan som hemma, du ska veta. Nej, precis. Exakt. Ja. Som hemmagubbe ska du veta att det är ungefär den växeln. Det, ja, den inställningen. Ja, ja. Och man vet, där kan man åka ut och hämta fart. Där vänder man liksom. Mm. Och man ska inte bli överraskad när man kommer till sin hemmabana. Precis. Ja, ja. Det är ju också oerhört viktigt. Mm. Så det är nog de bitarna som gäller för att Lejonen ska lyckas. Och då kan det kväll bli guld. Det är ju liksom Du tror att Lejonen kan ta SM-guld? Ja, absolut. Ja. Mm. När man kollar på gubbarna med, så det är ju alltså det är bra gubbar, många gubbar som är på gång uppåt och ungt. Vem tror du har den största utvecklingspotentialen? Drabik är ju Drabik är ju en ung kille, och sen Boryna, det är alltså Boryna är ju också som... Och sen gick jag med Timo och Piotr, de är ju Piotr är ju lite hörnstenen kan man säga, han gick jättebra förra året, men kan ju gå hur långt som helst, en sån kille och oerhört mycket talang. Jag tror du är en sån, sägs det att Hampel ska in i truppen också? Hur viktig är Hampel? Du har åkt ihop med Hampel? Ja, han är ju sån, en trygg gubbe som de yngre kanske kan fråga lite inställningar. Ja. Och en hörnsten i laget och inger trygghet och sådär i laget. Så han kan vara viktig. Ja, det är den såg man väl inte komma riktigt, att han skulle lämna Vetla, men att han skulle skriva på för Lejon. Det... Nej, det var väl lite otydligt så. Så att, men han kan nog, tror jag. Jag tror det är lite, Holde har väl kanske inte tagit sin roll riktigt som det var tänkt, kan jag tänka mig. Han varken då, han började bättre i år. Ja, det har du ju. Förra året var det ju ingen höjdare, men han är egentligen, han måste vara lite pappa i laget där vi styr upp det. Och... Ja. Men det känns Chris Hode som en pappa, som någon som kommer att bli en pappa idag. Jag vet inte det. Ja, just det. Tryggare, inte så mycket lik. Nej. Och det är kanske det Lejonen kanske behöver. Aha, för att det ska gå hela vägen. Mm. Och nu har de ju den möjligheten. Ja, just det. Ja. Du tror att de plockar in honom också just för den anledningen? Ja, det tror jag. Och jag menar, det vi har sett av honom i Polen nu, så åker han ju riktigt fort. Han har åkt. Ja, precis. Ja, jag har förstått på Hampel också att han ska kvala sig tillbaka till GP, den såg man inte heller komma. Det visste jag inte. Nej, så att det kändes som att han var färdig med det. Ja, absolut. Ja. Så att, då har han ju mycket kvar att ge, om han tycker det själv. Ja, visst. Ja. Och, men nej, annars så alltså, det är tangigt. Alltså, det finns många med potential att kunna blomma ut rejält och bli mänskvärna i Lejonen, och lyckas man med det så kan det bli hur bra som helst med Lejonen. Ja, det är väl lite det som kan vara Lejonens styrka, om de här killarna blommar ut och får till det. Ett ungt, hungrigt lag, och så de blommar ut och verkligen lyckas, och så blir det riktigt bra. Ja. Det kan bli en repris av 2008 kanske? Ja, det tror jag. Ja. Ja, det till de bitarna. Bra hemmabana, bra sammanhållning i laget, så kan det gå upp riktigt långt. Ja. Ja, Lejonen har en spännande trupp definitivt. Så att, absolut.
Och nu kan ju ingen åka ut heller, så det, men det, det är ju ingen som tänker på det, utan nu, jag tror att Lejonen vill åka final och ja, men det har jag väl förstått att det är väl målsättningen ja. Att gå till final och sen gå ja. Hela vägen. Mm. Men, ja. Men när man med det laget så ska man, ja. Ska man ju ha den ja. Målsättningen. Men titta på dem som experter så höjer de inte Lejonen så jättehögt ändå. Nej, de, men jag tror, jag tror att farliga, det, ja, det klaffar allt. Klaffar det så blir det. Vi tänker tillbaka på det här samtalet när vi summerar 2018. Ja, det får vi göra. Ja, ja, då, fan, David hade rätt i alla fall. Ja. Ja. Ja.